Action! Bra kommentator, Telly. Ja, jo. Det ser stabilt ut ju. Det finns ju ingenting att kommentera. Mycket bra för oss. Och schyssta tights. Sådär. Så jävligt bra. Enkelt. Kom igen! Kom igen! Pumpa upp någon sista. Kom igen. Kom igen. 2 till. Kom igen. Det är snyggt. Jävligt bra. Ingen aning vad jag gjorde. Slutkommentarer. Jävligt schysst.